fascinerande att göra detta. Och tänka mig både skuggor från det förflutna och saker som kan inträffa i framtiden och människor som våndas eller gläds, fast jag har gjort dem lite suddiga, för då går de bäst in i fotots struktur. Så spöken nästan? Ja, ja, det kan man säga. Och just här i det här rummet är det adliga spöken då, kan man säga. För det är din gamla fädernegård? Ja, det är min farfars slott i Skåne när jag var barn. Men jag har också gift mig i det här rummet en gång, mitten av 60-talet. Och stått i frack med min första hustru som hade en antik brudklänning i den här salongen på slottet. Där man inte fick vara som liten? Och så. Nej, där fick man inte gå in som barn, för då ansågs det nog att man smutsade ner med sina smutsiga fötter. Så den var helig. Men som vuxen fick man ju gå in i den. Och nu finns det inte kvar. Jag kan inte komma dit, och de här möblerna finns inte kvar heller. Så det har försvunnit. Sånt är livet ibland. Sånt är livet, men du har tagit många andra utrymmen, både att känna människor hos dig själv och i filmstudion. Ja, just det. En del av bilderna på den här utställningen är scenografier. Det är rum jag har byggt upp mycket omsorgsfullt från grunden, möblerat, tapetserat, målat och sen fotograferat. Och sen har jag nu försett dem med invånare som inte är de samma som i de filmer som de rummen ursprungligen gjordes för. En slags återanvändning av rekvisiten. Ja, det kan man säga. Men det är också ett sätt att leva sig in i ett rums stämning och stil, där jag tycker att det finns något. Och de här är lagom stora. Om man står framför en sån här och går fram nära, så känner man sig nästan som man går in i rummet. Och så tänker man att det är till vänster i den dörröppningen. Någon som tittar på mig, så sätter jag dit det med en stor, jag använder stora penslar, jag använder gärna såna här elementpenslar som är så långa och böjda fram till och ungefär så här breda, och kanske bara med hörnet så att det just blir spretigt och suddigt, för det har jag funnit blir bäst. Och man måste måla fort, för att den här duken tål inte att man flyttar och ändrar eller gnider omkring färgen, utan man måste ungefär som en kinesisk kalligrafimästare göra några snabba penseldrag så här, och sen blir det bra så blir det bra, blir det dåligt så får man slänga den och göra en annan. Men du menar alltså att det är viktigt att du inte gör tydliga saker, därför att då konkurrerar du med själva fotografiet? Ja, och jag kan ju aldrig göra något som ser fotolikt ut. Nej, jag har funnit att just det här lite spretiga, lite halvsuddiga, det integreras med fotografiet och ser egenomligt nog ut som en del av fotografiet. Mm. Jag har själv blivit förvånad över hur bra det här fungerar. Så jag är väldigt glad då för detta för mig helt nya sätt att använda foton. Och jag kommer att fortsätta med det här och leta upp. Jag kan ju hitta väldigt mycket, många fler foton, alltså av alla möjliga slag. Och man kan göra på olika sätt, och alla foton jag plockar fram kanske inte blir tomma rum, utan jag kanske även tar situationer med människor och konflikter och allt möjligt, men där man kan känna att man kan lägga till någonting. Man skulle ju kunna göra tvärtom och låta verkliga människor i ett foto finnas kvar och sen kanske göra omgivningen suddig. Jag menar, det finns ju mycket experiment, så jag ser framför mig en väldigt rolig tid av experimenterande med den här tekniken. Men det du har gjort nu då, är det ett tema i det att här har du velat visa någonting, eller är det bara ett experiment? Temat är ju förändringar i rummets stämning genom att förse rummet med invånare. Och en del är ju roligare och en del är mera hemskt och dystert. Och det finns flera bilder från min mammas förfallna lägenhet. Ett ställe som också jag behandlar i min nya film. Och då har jag målat dit mamma som en figur som åtminstone står på benen, fast hon mycket sällan gjorde det, utan hon låg till sängs. Och då har jag försökt göra en önskedröm att hon reser sig upp och till och med kanske snurrar runt och dansar, så lite som en dervish så här. Och det är en slags besvärjelse. Tänk om det hade kunnat vara så. Är det sorg och bitterhet som du har i tavlorna också? Ja, det finns det i en del av de här tavlorna. Men en del tycker jag ju själv är att de är lite roliga faktiskt. Och att det finns, kanske hoppas jag, lite humor i det. Men humor är ju väldigt svår, nästan omöjlig att definiera, kan man säga. Och försöker man vara rolig så blir man det sällan. Utan humor kommer ofta ur allvar, tycker jag själv. Ja, men allvarlig är du väl, det ser man ju på alla de tavlor som du har här, att det finns ett allvar i det. Men jag tycker också, och även dina möbler, för vi ska inte glömma att du ritar ju möbler också, har ju också en slags humor i sig. Stolar som går att sitta i, men de ser samtidigt ut som konstverk. Ja, men det är just en sorts arbetsstol som jag
själv tycker är väldigt bekväm när jag jobbar. Jag vill ha det på ett visst sätt för mina ben och för att blodet ska strömma fritt i benen och så vill jag inte ha en stol med en rak och vass framkant, utan jag vill ha en annan konstruktion, mera V-formad så här. Och så vill jag ha ett alldeles rakt ryggstöd för att sitta i en aktiv ställning. Inte som man ska liksom falla tillbaka och somna, utan man ska sitta och rita eller skriva, jobba och känna sig aktiv. Och så vill jag ha armstöd av en viss höjd för att liksom få hjälp med kroppsvikten. Har du alltid sådär bestämda åsikter? Ja, saker? Det har jag. Och det är inte alltid som ens omgivning lyssnar på dem, men jag menar, när jag själv får bestämma så kan jag ju göra det. Ja. Det här sättet som du ritar nu, för att eller ja, vad ska vi kalla att du gör? Målar? Ja, det får man kalla målar, ja. Är det typiskt för dig att inte lägga ner mycket tid på varje sak? När jag var ung så gjorde jag en del målningar som tog oändlig tid. Ja. De kunde ta hur lång tid som helst. Och då blev det bättre för det, men... Det är rätt bra på sitt sätt, men det var ju orimligt. Man kan inte leva på det sättet, hålla på en hel höst med en och samma målning. Det håller inte i längden. Så jag har ju gjort fler målningar de sista 2 veckorna än jag tidigare gjort under de tidigare 65 år som jag har levat. Faktiskt, ja. Men frågan är ju, gör du de här tavlorna då som ett experiment, eller gör du dem för att folk ska köpa dem av dig? Ja, men om någon köper det så blir ju det en biprodukt av att de existerar, va? Men jag har ju gjort det här som ett underbart roligt experiment, och jag har liksom känt som om jag var i de här rummen, och på nätterna har jag legat och blundat och känt att jag är i de här rummen. Alltså det, man kan leva sig in i en plats på ett sätt som jag tycker är, ja, det är väldigt intressant att man kan jobba på det sättet. Men hur för det är ju väldigt skillnad mot att börja med en vit duk. Och det är ju den skräcksituation som många, både målare, författare som börjar med ett vitt papper, alltså ofta skildras att oj, då får man fullständig blackout och blockeringar. Men här börjar man ju med en bild där man har väldigt mycket att utgå från. Och börjar försiktigt placera in olika figurer. Och jag ska inte göra för många, men jag kanske kommer att fylla hela rummen. Nu har jag många, kanske bara gjort en figur i en del målningar och 2 i en annan och 5 i en tredje. Jag kanske kommer att göra någon målning med 100 figurer tills man inte ser. Man kanske skulle kunna jobba ända tills den ursprungliga bilden var helt borta och gick över i något helt nytt. Det är ett väldigt roligt öppet fält här som ligger framför mig. Men hur är det för dig som konstnär i vanliga fall när du gör någonting? Blir du fäst vid din tavla och svårt att skiljas från den, eller ser du den som en produktion och sen glömmer du den? Nej, jag ser ju fram mot nästa hela tiden. Och nu tänker jag så här, ja, nu måste jag ta fram nya motiv och det ska bli oerhört spännande. Jag skulle inte kunna spara allting rent praktiskt, skulle inte vara möjligt rent fysiskt. Så att jag skulle aldrig tänka mig att behålla allting som jag gör. Det går inte. Men jag kan ju fotografera det och behålla det som foto. Om du tittar nu runt själv här, har du någon tavla i denna utställning som du särskilt förtjust och säger, den tavlan, den släpper jag överhuvudtaget inte, den vill jag bara ha kvar? Alltså, de är ju liksom inte mina. Jag har ju fått dem finansierade här. Varje tavla har kostat tusentals kronor bara i materialet, utprintningen, duken och det, va. Och de är inte, jag ser inte dem som min egendom. Men om jag skulle välja en så är det nog precis den som faktiskt vi står vid här. Måste vi vända och titta på den. Och det var nummer 2 av alla som är här. Den jag målade först var den. Och det var nummer 2. Och då tyckte jag först att den var misslyckad, för jag tyckte den där var jag så nöjd med. Men nu tycker jag nästan bättre om den här. Och det var ju så att på min farfars slott så hade de alltid någon väldigt omklemad hund. Och det här tror jag är en hund som heter Jaffe som står här. Och sen hade de en hundgård med fullständigt förvildade hundar som inte hade namn, som bara togs ut till vissa korta jaktsäsonger. Det fanns en hund för rådjur och en för andjakt och en för kaninjakt och såna här saker, va. Och de där var fullständigt skällde oavbrutet, dräglade och kött. De var man rädd för, de var instängda i burar året om, utom precis under en kort jaktsäsong på ett par veckor. Så att det fanns 2 kategorier av hundar. De hundarna som fick gå omkring hemma och som hade namn och som det gullades med och som kanske tog sig veterinären om de mådde dåligt och sånt. Och så fanns det de andra hundarna som var många fler. Det var kanske 20 stycken hundar i hundgården som bara var vanliga
arbetshundar, alltså slavar till hundar. Va? Så att, fast jag tycker den där hunden liknar lite grann. Jag skulle kunna tänka mig att du kunde ha känt så liten. Här ja. Inne på salongen på mattan får man igen.